Ska vi se här. Men om det kommer en korsning, vad gör jag då? Men måste jag plocka upp passagerare? Jag står och väntar på hållplatserna och så där. Tänk om det kommer en polis då? Men kör bara! Här kommer polisen. Nej, gud. Nej, nej, nej. Ja, ja, du. Stanna, ja. Där. Ja. Ja. Hej. Körkortet, tack. Vad sa du? Körkortet. I vilken ficka har man det? Det. Här, du får titta själv. Det här är inget körkort. Vill du ha en potatis? Vi har sparat. Men där, om du tittar på plastkorten, det är något som ser ut som körkort, tror jag. Där. Det här? Det är ett rabattkort på Gunillas grillbar i Värnamo. Ta fram körkorten nu, annars får jag ta med till stationen. Ja, lugn. Här, ta allt jag har här. Här finns mer, det kommer här. Vad är det här? Har du druckit också? Vad fan gör du? Jag hittar körkortet nu! Förlåt, jag är så nervös. Det har aldrig hänt förut. Jag är inte på en polis i alla fall. Två gånger på min tandläkare, en gång på en sån där tv-pejlare. Jag hittar körkortet nu! Jag har bara det här månadskortet. Jag vet att det inte gäller i det här länet, men jag kan åka tillbaka dit om du vill. Roland Järverup? Ja, just det. Jag känner din farsa. Va? Känner du min pappa? Jajamän. Du, kör lugnt nu. Men vänta, vad heter han? Vem är han? Vem då? Min pappa. Du är rolig du, Roland. Men vänta, vad heter han? Vad kallas han då? Har han någon namn? Fråga i Halland, fråga efter svampen. Svampen? Kallas han så? Ja, han är vanligt förekommande hos kvinnor.